Enligt rapporterna så ösregnar det på Slottskyrkan. Och det är väl bra det, för regn på brudkronan ska ju betyda tur. Eller vad säger du, Maria Forsblom, som står ute i kylan nu? Jag håller helt med dig till det. Det är lika bra att ha regnet nu, och sen så är det ju bättre idag än den 13 juni. Så tänker jag i alla fall, och jag tror att de runt 100 personer som har samlats här tänker likadant. Det är ändå munter stämning i kön, må jag säga. Snart öppnar ju slottsportarna, det kan också vara en anledning. Nu har vi kommit längst fram i kön, och de är glada som står här. God morgon, Mattias. God morgon. Hur mår du? Jag mår bra. Vad härligt. Varför ville du komma hit till Slottskyrkan idag då? Jag vill se när prins Filip gifte sig. Och så lysningsgudstjänsten nu idag? Ja. Och du, nu när du tog av dig jackan så där, så ser jag att det kommer från en väldigt fin skjorta. Ja. Har du tagit på den med omtanke idag, kan man säga? Ja. Det var favoritskjortan, sa du till mig tidigare. Ja. Men du, vad tycker du om kungafamiljen då? Jag tycker att de är väldigt fina. Mm. Så. Och du har ju varit här tidigare, eller hur? Ja. Berätta. Jag har varit här och kollat i Luleåskammaren. Sen var jag i paradtrapporna och äggletartävling. Du ser. Så du kan det här med kungligheter nu? Ja, och jag vann äggletartävlingen. Vad är det för något? Det är så att man ska lita några ägg så. Och sen var jag en av de fem som hittade ägg i något rum. Så. Bra jobbat och grattis till vinsten. Tack. Och här bak har vi också Malin som kommit bland de första. När kom du i morse? Ja, vi var här strax innan 9 i morse var vi. Tappert jobbat. Du blev inte rädd av väderprognosen då? Nej, jag blev utkallad av en vän bara. Nu ska vi göra något spännande. Ta både varma kläder, var rädd för regn, och så ska vi göra något vi inte kommer se på antagligen 20 år igen. Så det är kul. Lite äventyr. Och vi tänkte inte på regnet. Men fördelen var tidig. Man slipper det. Vi gömmer oss här bakom dörren istället. Ja, vad säger du om kanske främst prins Carl Philip och Sofia Hellqvist, som ju dagen handlar om? Ja. De ser himla fina ut tillsammans. Jag tycker de gör ett bra jobb att representera Sverige. Tycker jag. Jag tycker om kungafamiljen. De är fina. De gör ett bra jobb. Har du sett dem tidigare live? Nej, det har jag inte. Så det ska bli kul att se dem nu för första gången. Ja. Vad härligt. Ja. Och sen så har vi Ritva också som står längst fram, som vi pratade med tidigare. Nu står du nästan och kramar dörren här. Ja, för jag ska få komma in snart. Men du vet ju, det står många här bakom det regnet. Det var nog smart att komma tidigt. Ja, ja. Nu är det ju ett tag tills gudstjänsten börjar klockan 11, så att prins Carl Philip och Sofia kanske fortfarande tittar på Nyhetsmorgon. Vad skulle du vilja hälsa dem? Ja, lycka till. Lycka till. Och det säger vi alla. Ni ser, nu öppnar de slottsportarna här lagom till att vi ska avrunda också. Det blir perfekt. Men nu ska vi se, det får plats ungefär 350-400 människor från då oss andra, de som inte är inbjudna. Så har du vägarna förbi Stockholm så är du varmt välkommen. Och då har ju alla hunnit in också, så man kan gå rakt in så slipper man regnet. Det blir väl bra? Det blir jättebra tycker jag, Maria. Men vänd på dig och gå in nu. För nu hade de ju öppnat portarna där precis bakom ryggen på dig, Maria.